kör Fortnite. Och vi landar här. Är det landningen? Okej, då kör vi. Jag har inte behövt att vakna. Varför gör du nu? Ett, en sista gång. Jag har inte behövt att vakna. Snyggt. Wow, vi går ner. Bertil, vi går ner och tar valet. Kom hit. Stå här. Nej, använd inte din! Vad gör du? Nu har jag 20% av min kvar och du har en hel kvar. Mycket rätt. Nu sticker du. Vänta, jag ska bara veta så. Så. Vi går ner hit. Nästa gång kommer vi.
Vänta, vänta. Där. Är det någon där? Petter, vi sticker, vi sticker. Battery. Nej! Hjälp mig! Hjälp! Men min bot som försöker hjälpa mig. Jag ska göra till... Hjälp! Botten! Jag skulle nog dött av den där killen och du behöver... Vänta! Han hjälpte oss igen! Han knockar en person! Det där är andra personen. Det är sjukt. Våran bot hjälper ju till jättemycket. Men jag kommer... Person! Tack! Fast grejen är att du... Hör du lite ammo? Tack så mycket! Gärna, jag har bara tre! Tack!
Här kommer det. Ah! Personer. Person! Legendary sniper, legendary shotgun, ninja striker AR. Det är något som är riktigt bra. Din är kanske lite bättre för du har två mythics. Din är lite bättre för att du har två mythics. Men ändå jäkligt nice. Guys, jag tror att vi kommer vinna det här. Guys, tror ni att vi kommer vinna det? Vänta. Jag skulle bara ta två flowbirds. Nice, kör. Yes, vi pushar. Push. De blev också shitton. Alla blir shitton i vissa rum. Jag spelar sig vinner.
Vi stannar i den här cirkeln. Kom. Vi boxar, boxar in dig. Jag klarar precis att mitt matchquest, Bertil. Mitt matchquest var att build 10 structures. Nej, jag inte det. Bara stanna, bara stanna. Vart är jag? Vi går in här. Sitta i den här bilen. Eller när jag kommer att bilen. Vart är vi? Vi är inne i den här lilla. Så vi kan bara stanna här. De kommer dö av stormen. Eller attackera oss och då kanske vi vinner. Guys, hur många stormsar och helst kommer det här bli? Bertil, det är 20 minuter har vi gått av den här matchen. Så. Vi kan gå över. Inte hela tiden. Du, vi måste stå lite chill.
my god, guys. Nej, inte. Jo, vi kan se. Vänta! En var knocked out of storm. En kille knocked. Jo, jag ser honom. Det är bara han kvar. Jo, guys, det är Slim Shady, but just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up, please stand up.